På. Femkronan är på klossen. Över. Femkronan är över klossen. Över. Under. Femkronan är under klossen. Bredvid. Breve. Klossarna är bredvid varandra. Bredvid. Breve. Framför. Klossen är framför. Den gröna klossen är framför den röda klossen. Bakom. Bakom. Den gula klossen är bakom den röda klossen. Bakom. I. Bollen är i lådan. I. Över. Under. Bredvid. Bredvid.
framför, bakom, bakom, framför. I.